Jag heter Sandra Tamblom. Jag har varit på Element Logic i drygt 2 år. Och jag jobbar på finance. På dagarna jobbar jag med olika finansfrågor. Mycket fakturor från leverantörer. Det är boka bank, skicka påminnelser, lön för Finland. Vi har ju även hand om det finska bolagets ekonomiavdelning kan man säga då. Roligast på jobbet är att det är väldigt blandade uppgifter. Jag tycker att man har mycket kontakt med andra avdelningar. Ja, men variationen. Så att det finns ju många möjligheter att få jobba lite bredare och över gränserna. Vi har ju veckovis kontakt med också de övriga avdelningarna i de andra länderna då. Just det, ekonomiavdelningarna. Men, så att det är väldigt, väldigt blandade kontaktytor då, över landsgränserna. Det är roligt. Jag sökte mig till Element Logic för att jag ville byta jobb. Och jag träffade på en före detta kollega som sa att de behövde anställa en ny på denna avdelningen. Och då sökte jag denna tjänsten och fick den. Att vara en del av Element Logic är ju spännande. Det händer ju jättemycket och det är ju ett framgångsrikt bolag med stora möjligheter. Och ja, men det är spännande att vara en del av utvecklingen. Mina personliga drivkrafter är väl att det är blandade arbetsuppgifter, för det gör att jag inte tröttnar på arbetet. Att man har potential att utvecklas och kan få möjligheten att göra det framförallt. På min fritid så är det ju mycket familj. Jag har 2 barn som tar en del tid. I övrigt så tränar jag eller vistas väldigt mycket ute i min trädgård när det är säsong för det. Och det är det ju nu, så det är härligt. Mitt arbete bidrar väl i det stora hela till företagets övergripande mål med att se till att ekonomiska biten, att man har lite kontroll på hur mycket vi spenderar kanske, eller hur vi ligger budgetmässigt och så vidare. Så lite en extra kontroll på siffrorna och vara lite kostnadsmedveten kan man väl säga.